spelet. Försöker samla sina mannar. Persson, tre. Ingen markering. Missar den gången. Kearney med returen. Nej, förlåt. Douvier med returen såklart. Douvier mot plank. Två poäng. Till Douvier. Douvier snurrar. Två poäng. Sitter det. Tur av Jenkins. Jenkins. Långt skott. Då sitter de. Luleå och Södertälje. Oj, Arvidsson helt ren. En trea. Missar den. Douvier med returen. Sänker den. En tvåpoängare. Douvier med returen. Douvier driver mot plank. Sätter sina första två poäng. Vi ser Persson komma in där. Douvier. Två poäng.